Välkomna till ännu ett avsnitt av Jakt i jakt. Idag befinner vi oss i Dalarna i Mora. Idag blir det lite annorlunda. Idag blir det en riktig allmogejakt. Det här är något som många av er har efterfrågat. Så därför kommer vi köra ett avsnitt idag med harjakt. Det ska bli fantastiskt spännande. Vi mötte upp Ragge förut som en av arrangörerna till den här dagens jakt. Och det finns faktiskt ett stort syfte med just den här jaktdagen. Vi kallar det för harjakt mot cancer i Våmhus. Och jag startade på grund av att min svärmor åkte på cancer och gick bort. Så första året då var vi 35-40 deltagare någonting plus hundförare. Och sen har det vuxit på sig lite grann. Och i år var vi nog cirka 50 deltagare och ungefär fem hundförare och kanske någon bonusperson. Så runt 60 personer har vi varit i skogen idag. Harjakt kör jag på grund av att jag har jagat mycket hare med stövare genom livet. Och jag har mycket sådana kontakter så det är lätt att få ihop hundar. Och sen är det väldigt bra jakt för den är lätt att ha med sig barn och nybörjare och allting. För man kan sitta och grilla bara på vägen och haren kan komma förbi en ändå. Så det är väldigt trevlig och lättsam jakt. Och nu står vi längs en grusväg och det är vi flera passkyttar längs den här grusvägen. Några eldar lite längre bort. Det ser ganska gött ut. Det är ändå bara någon grad ute. Där vi står är ett generalpass. Och, nej, men det här har den brukar vilja passera och det har den gjort flera år. Jag hoppas på det bästa. Den här typen av jakt, allmogejakt i sin helhet men framförallt nu liksom harjakt. Det är inte det att man liksom förväntar sig att det ska ligga jättemånga harar. Utan det här är ju en så mycket mer. Det är ju som gemenskap och det är en väldigt lugn och trevlig jaktform. Man har tid på sig och skulle haren gå förbi om man inte får läge, men då kommer oftast ett läge till. Så att, ingen större stress på den här typen av jaktform. Så man tar vägen. Är det mot oss nu? Ja. Vart kommer du? Den har kommit ju typ här. Ja. Jag började jaga hare kanske när jag var 16, 17 någonting och nu är jag 45 så det är ju en stund i alla fall. Och de hundförare vi har haft med idag har ju varit riktigt bra och flera av dem har väl jagat hare kanske i 50 år, 60 år. Så det har varit rutinerade gubbar med här. Idag har vi jagat skogshare och det är väl det som finns här egentligen. Vi har någon enstaka fälthare här uppe fortfarande här i Våmhus då. Men det är nog 99% är det skogshare som finns här. När man jagar hare så är det ju, jag kör alltid med US nummer 5. Och nu när man får använda stålhagel så då får jag gå ner på US 3. Och det är väl det som är mest gångbart tycker jag, just för harjakten. Ja, nu har vi en passgranne där nere. Jag vet inte, det är ingen som känner igen honom. Det är väl någon helt random person som har stuckit med här, men han sitter med ryggen åt fel håll. Jag vet inte alls vem det är. Ja, men nu är han med i matchen. Nu sitter han åt rätt håll. Allmogejakt i sin helhet är väl en jaktform som jag jagade en del när jag var liten. Både hare med min farfar och hans drever och en del rådjursjakt. Så det är lite barndomsminnen. Det är en mysig jaktform. Där.
Ja, vi har ju kört nu i 3 år och det är väldigt roligt att bli mer och mer populärt. Så folk vill ju komma år efter år och be mig fortsätta med det. Så det kommer jag förmodligen att göra. Och förhoppningen jag har, det är väl att kanske någon annan, några jägare eller någon jaktlag eller så, anammar det här och kanske tar det vidare och gör någonting gott för både jakten och något gott ändamål. Tänker det visa att jägare inte bara blodtörstiga mördare, utan det faktiskt vi kan göra bra saker också. Ja, när hunden haft upp haren i ungefär 40 minuter. Och det går runt. Det är 2 stycken passskyttar som har sett haren, men inte kommit åt. Så vi, ja, det är bara vänta till rätt läge ges. Varmt och skönt så här vid elden när det är bara 0-gradigt ute. Viktor, du lägger väl in elden här sen. Ja, hon verkar jobba på med haren, men betydligt längre bort. Så nu ska vi testa och byta pass. Som ni förstår så är den här jakten för att samla in pengar till cancerfonden. Och vi på Jakt i Jakt vill självklart bidra med det vi kan göra. Därför så har vi gjort som så att de som blir medlemmar, antingen här på YouTube-kanalen eller på jaktijakt.se, inom de närmsta 2 veckorna, då kommer vi att skänka första månadsdragningen till cancerfonden. Och är ni redan medlemmar eller vill skänka en slant ändå, så går det givetvis jättebra. Varje krona spelar jättestor roll. Här har aldrig bommats på en hare tidigare. Här kommer de komma. Jag ska bara käka lite macka först. Så här, när det är lugnt, då måste man göra saker som man egentligen inte borde. Ta fram skotten kan man göra i alla fall. Tar vi en liten tur kaffe. Nu kan det inte gå fel. Ja, vad duktig. Va? Vad duktig. Har det gått bra? Ja, nu är hunden tillbaka. Utan hare. Den här gången. Så att jag tror att vi försöker på ett annat ställe. Ja, nu är vi på ett nytt ställe och här var brasan redan tänd, så vi ska gå fram och snacka lite grann och sen så kommer vi nog göra ett nytt försök. Ny hund, nytt ställe och ny hare. Hallå! Hallå! Hur går det? Hallå! Det är det i alla fall. Ja, nu ska vi ta ja. Den för huvudgruppen där. Ja, kul. Bilden var för 2021 står det. Ja, precis. Det är några andra som är som hänger med oss som är uppe. Den bilden över här så är det, går en stickväg upp mot där de har buktat i alla fall. Ja, det är det. De brukar ju kunna välja ner på den vägen i alla fall.
Ja, nu är vi på ett nytt ställe och nu står vi i en korsning där haren brukar kunna passera. Så att och hon har upp haren nu, så nu är det bara att hålla tummarna. Här har vi bra möjligheter att kunna komma till skott om den skulle komma längs vägen. Ja. Nu är det fullt ös. Och haren, man kan inte gå efter liksom exakt vart hunden är, utan haren kan ligga 10 minuter framför eller 100 meter framför hunden. Så att det gäller att vara med. Så nu kör vi. Ju längre du är i skogen, så större chans har du att kunna skjuta en hare än om du skulle sitta hemma. Det var smart sagt. Tupplöna. Fan. Jag var ju svensk mästare på det här när jag var liten. Ja, det tog mig ungefär 200-300 meter längre upp för att komma närmare haredrevet, men det går segt. Det är några längre bort här som har haft turen med sig idag med ett annat hundekipage som har lyckats få en hare. Så det är kul. Men här kommer det inte bli någon hare, tyvärr. Ja, nu bryter vi jakten här och så kommer vi ta en gemensam lunch. Och så kommer vi också att fokusera lite grann på insamlingen till cancerfonden. Ja, för att sammanfatta dagen lite grann så samlades vi nere i Vomhus bygdegård. Där vi delade upp oss på de fem olika hundförarna. Så åkte vi ut i skogen då. Vi samlades klockan 6 i morse, så vi släppte väl mellan 6:30 och 7 släppte vi hundarna. Det var ett ganska snabbt upptag på ena hunden och drev som gick lite knackigt, men ändå, det var lite spänning för deltagarna där. Under dagen har även 3 andra hundar rest hare, varav en blev faktiskt skjuten då, så det var roligt. Och en hund har gått på slag hela dagen men inte lyckats resa haren, den har legat tryckt för hårt helt enkelt. Sen vid 12-rycket då samlas vi här uppe i Bönsabergs fäbod. För att grilla lite hamburgare, käka och korv, så hade vi lite lotterier med fina priser. Ja, nu är jakten bruten och vi har samlats här vid jaktklubben och ska ta och käka lite hamburgare och lite korv. Efter det så blir det lite utlottning utav lite fina priser där pengarna för lotterna som man köper går till cancerfonden. Vi på Jakt och Jakt har valt att sponsra med ett riktigt fint pris och det är ett par sardinkåpor som någon lycklig vinnare kommer att vinna idag. Men nu ska jag ta med en burgare och så ska jag gå och kolla på haren som är fälld idag. 74! Oh. Aj. 36. Det är också Erik. Ja, nummer 2. Ja. Nu får de säga att du är kärlek i alla fall. Nummer 1. Det måste ju vara bra. Om man vill bidra till cancerfonden så då är det ju, de har ju både Swish och banköverföringar och allting då, så att det tycker jag man kan göra. Har man några kronor över, allting är ju bra, allting hjälper, så swisha gärna in någon krona till cancerfonden och det behöver inte vara någon märkning på att det är genom det här utan bara en god grej. Jag rekommenderar alla att stödja cancerfonden.